Nej, vet ni vad? Vi kör ett snöfyllt avsnitt till innan julafton. Lille julafton. Och snön ligger tungt över Lövesta, Sjöbo kommun. Vi har tagit oss vidare till en stenvalvsbro från 1860. En klassisk variant som är lite unik. Unik kanske inte, men just för att den är kvar i sitt utförande. De här stengardisterna ovanpå. De är i klassiskt utförande, vitmålade. Och den här traditionen har funnits länge i Sverige. Hålls kanske inte riktigt vid liv. Det är inte många moderna betongbroar som de målar vita stengardister. Det är inte för att vi har någon stengardister på dem kanske. De kunde måla betongen vit ändå kanske. Jag vet inte. Men det här enkla utförandet, stenblock, stenkoner och sen enkla smidesjärnsrör, eller smidesjärn bara, mellan dem. Simpelt, och det fyller sin funktion liksom. Skyddar mot att falla i. Och hela vägen här längs över bron, längs den lilla gräsmattan. Bron ligger jättefint bredvid kyrkogården här och kyrkan i Lövesta. Precis i korsningen när man kommer från alla håll och kanter. Man ska vidare till Österlen, österut, västerut, norrut. Så ser man den här bron. Så den är väl exponerad. Det är bra. Många som kan njuta av den. Värt att nämna, eftersom vi har varit inne på det en del tidigare i kalendern. Nordöstra Skåne, mycket krigigheter och stridigheter, men de har varit och krigat här också. Svenskarna och danskarna under 1600-talet, Skånska krigen. Då var det många som ville åt hölager och annat här. Det har varit något slag här i, runt och kring Lövesta. Såklart ville man ha komma åt höet så man kunde mata sina hästar och fortsätta kriga sen. Så slott och herresäten uppe i nordöstra Skåne, men lika mycket krig och elände här nere. Lite mer sydöst kan man väl säga. Jag tackar för mig. Innan jag blir helt diffus i det här vintermörkret så ses vi imorgon igen. Lägger nu tidigt så vaknar ni desto snabbare till julaftonsmorgon. Brukar jag göra. Ha det gott!